röda servicehuset stod här sedan 30-talet. Det användes som samlingspunkt och förråd under bygget. Efter utbyggnaden så revs det. Här på södra sidan har arbetarna grävt djupt ner i berget för att gjuta nya fundament. Armering, ställningar och formar utgör grunden för konstruktionen. Ett av byggets mest arbetskrävande moment. Från norra sidan ser vi både den gamla bågbron och det röda huset på södra stranden. Här gick tillfartsvägen ner till arbetsområdet under byggtiden. Det gula huset här var en av kraftverkets personalbostäder. Stod på norrsidan av älven och revs i början av 90-talet. Längs den norra strandlinjen låg den tillfälliga transportvägen. Vid södra sidan ligger den röda avlånga byggnaden som användes som matsal och omklädningsrum. Den övre delen användes som kontor. Framför den syns materialupplag och temporära byggbodar. Här försöker man hålla schaktet torrt medan berget grävs ut för intagskanalen. Grundvatten och läckage pressas in konstant och pumpar måste gå dygnet runt. Det stora röret är ett ventilationsrör som för ner frisk luft i det djupa schaktet under bygget. Ja, idag är det den 2 november 1988. 9:30 på morgonen. Håller på här med stämpning och formning av spiralen. Meckan kallad.
Arbete är inne i ett vertikalt schakt där den spiralformade konstruktionen formas och stäms in. Utkörning av berg från A-tunneln. Bland sista salverna. Transportort ner till maskinstation. KMV. Hantlangare. Täckning av maskinstation. Pågår. Norrfjärdens brunnsborrning. Lufthål i tunnel. Borrning av lufthål. Tror jag. Vattenfalls nya typ av avgassystem. Slangvärmar. Här har vi Flinkfeldt från Arjeplog. Han vinkar glatt. Med sin stålhatt. Han går styrbent och rakt mot fikakul. Han tvärstannar. Skriver upp. Öppna dörren. Ja just det. Hej hej. Har vi Janne. Berget. Han la sig så gott och sov. Matrasten slut. Två armerare här. Funderar vilka järn de ska ha. Vinkar de. Den är 11/11/1988. 10/11.
Här har vi vägen ner till station. Trapptornet. Håller just nu på att bredda igen. Hålet vi ser mitt i bilden. Det vinklade för snäckan. För att öka vattnets hastighet in till turbin. Här har vi tvåans aggregat. All stämpning är obörjat på här. För snäckan. Här har vi intagsstugor. Väggar färdiggjuten. Botten färdiggjuten. Håller på med stämptorn, stämpning för valv. Jävlar. Pass. Jag har börjat. Ja, jag filmar. Nu är klockan 25 meter den 11/11/88. Nu åker vi hem för nu är det helg. Sista lossningen av 2008 till Bocköga. Ut i friheten! Det hoppar och studsar. Snygg växling av lången. Inga vibrationer eller skakningar. Så det är en liten Stora Strand. Den har smitit där borta. Ja. Och nu var den pass. Vad är det som har Kasar med nycklarna här. Det var årets bild. Idag är det fredagen 25 november 1988. Håller på här med att resa upp väggarna för omklädningsrum, centraler och kabelrum och garage för stationspersonal. Vi håller på att formrensa, ställa upp och riva avstängare. Den sista gjutningen. Här kommer just nu upp ett skräplass. Regelvirke. Här kommer Flinkfeld. Skövle.
Resultat efter gjutningen. Färdiga ytor. Stickare som sticker upp här ut betongen, där formas ytterligare väggar uppåt. Runt själva ringen. Dagens landgång. Tvåvagnsaggregat. Medgång. Trappa ska bli här. Ner till axeln. Luckfallsväggen håller på att byggas upp. Bakom den ska luckan kunna åka upp och ner. Och med banden ska förlängas på måndag morgon. Ska upp ytterligare 1 meter. Sen ska den bli mindre ringen och upp ytterligare 1,5. Det här planet ska rivas på måndag och det som är under det. En helt ensam och övergiven. Pågår borrning för utstrossning. Skjuta bort lite berg för trångt. För ett litet rum. Reservutgång. Byggnation av vägg. Tvåvagnsaggregat. Luckschakt. Håller på att stänga igen luckorna för nu är det helg. Färdiglyftat för Lindén. Per Englund i full aktion. Hemmet väntar. Värmestuga. Nu har vi väggen mot station. Färdiga stick för balk för travers. Stängning av andra luckan. Hela taket skakar. Och är det fredagen den 20 januari 1989. Huset håller på att färdigställas. Borrning av tvåans generatorfundament. Nu. Björn och Ragnar håller på att slå igen en vägg för gjutning på måndag. Filma skata. Nordqvist på väg ner. För helgens kommande. Ska gjutas på måndag morgon.
Plattan vi ser längst upp på väggen. Det är datorringen. Det är som är fast. Motor snurrar mot den. Och vart ska han skrivas? Den här lilla väggen ska gjutas på måndag samtidigt med ringen på etta. Det är störs från valvet. Den är ettan mot tvåans aggregat. Och ganska glest mellan bakryggarna här ser jag. Vi kunde gå in en halva mellan varje. Trapp nedfart. Mot axeln. Våran eletta. Laser. För höjder. Va? En trött motorsåg efter veckans hårda slit. Stiligt tak, eller hur? Och smitare av stora mått. Där ramlar sågspår från hjärnan. Här har vi Musikfors kraftstationen där byggnad. Idag har vi den 8 januari 1990. Då ser vi hålet där tvåans aggregat ska stoppas ner. Axeln är redan på plats. Och ettans aggregat under byggnad. Vi har gått ner ett plan. Så har jag gått ner ytterligare ett plan. Ja, det är nedfart till mot turbinakten. Vi hör skivteknik. Här har vi det
krossen. Väl? Är du klar? Här fortsätter arbetet med intagskanalen. De höga träväggarna är formar för kanalens sidor. Här bygger man formen till intagskanalens öppning. Tunnelmynningen där vattnet senare ska ledas in mot turbinerna. Virket och stag håller allt på plats inför gjutningen. Den runda öppningen i botten är inloppet till turbinerna. Ovanför bygger man väggformarna i flera nivåer. Ställningarna gör det möjligt att arbeta säkert långt ner i schaktet. Inloppet till turbinerna i ett senare skede. Formen är täckt och arbetet har gått vidare uppåt i schaktet.
Efter en förmiddag på bygget tar arbetarna en välförtjänt paus. Eller porten, ja. Det brukar ju om. Ja, men jag fastnar. Simon. Ja. Eller så tog det några timmar. Det gör vi disken. Det kan nog aldrig vara med. Ja. Och jag får vecka 34, det kanske inte håller. Det är sticka. Next. Ett glatt leende. Och det är... Jävlar, nu fungerar inte här. Nej. Nej då, som sagt det var ett folket som ska ge ut jag tar pension och då ska vi ha extra direkt. Och så skulle de här på. Det här är bit i vind. Och när jag var så var jag tomten. Ökärn. Ja, var på hit. Det var Han har en han, helvetes massa grejer. han har grisasol här. Han hade 400 slaktgrisar. Ja, det var så Tjän. jävligt. Titta, vad Det helt var alla Olofsson. kaliber, suggen och det var stora. Han och det gräver var sig små. väl någon. Nej, han har inte gjort. Han hade galten av havet vad han väger. Ja, då vet jag inte vad. 300, över 300 kilo. Då. Han som är så här. Vad heter det? Betäckad galt. Vad han heter. Armgalt. Ja, han som har så. Här ser vi ett tidigt skede där huset stöttas med spånväggar för att hindra ras. De gula stålbalkarna ska användas när formen och fundamenten byggs och botten förbereds för nästa gjutning. Den här lilla öppningen är en arbetslucka i schaktväggen. Använd för att komma åt bakom formen under bygget. Här är vi längst ner i intagskanalen. Den runda träkonstruktionen är formen för den nedre delen av vattenvägen. Och ovanför syns arbetsdäcken där man bygger nästa nivå.
Och efter en lång arbetsdag är det dags att vara hem. Man håller filmen för det. Ja. Det blir det filmvägar. Ja, men de Känd från radio och tv. Ingen tvättar. Jag ordnar Per att fotografera höger bakdäck. Antingen en kvarting eller så får han låna ut kärringen själv. Vi må ha i helgen. Vi må ha. Detsamma. Hej. Hej.